Saliendo Sud til de bar. Til Tobias. Ja, första frisparken dessen till Inkel som gör frisparken mot Per. Tobias. Oh, skott från att han räcker ut. För Axtrar. Ja, det är Paul Johannes. Ja, han räcker ut. Ut bättre, vad ska det vara bättre av Barsalle? Ja, en rymlig chans. Ja, ja. Jag tyckte väl han kom till. Det är en nybättlin till Happe. Och röntor och allt. Så kommer vi att näkva bästen och kommer vi att näkva att med ut i vägen efter honom. Ja, nu kommer vi att sända upp här. Han kommer att sända till fältet här till Sömen. Det är Jens som kommer i mittlin och så är det Sömen Räckner som är av bästen. Samma lukna så är det kväll där som är Jens och Jufjör. Till Jekvar Röa. Kommer bästen väl in i fältet. Det är Karl som är först då. Åttne. Men det klämmer, klämmer rättliga ansamhandlar här uppe. Bara kommer att bli. Karl vinner längre sändningar och rönnar finna åttna. Fällokast. Bästen under fältet. Här är klämmet häng. Och bästen är i vallon! Så är det 1-0 till NSOI. Och det är klämmet av Olsen som skårar. Gott mål, Sonne. Ja, ja. Hattet han uppskrattens vän så är känt för det och flyttar i fyrre. Att det är åttne som för den här han låg han bästen fyrre och klämmet för Hektisliga och jag vet inte vad han hette vi säger han lyfter han en liten boa på i bong. Men om alla som vi finner med utdrag från Klagsvöld så kretskar här han lyckar här skötna och på mamman. Och... Ja, ta börja med en länk här. Ut i Karl, jag kan säga till. Spelade stått till åttna. Vastin kommer ändå fältet för en hackstvär. Och där faller Hannos. Ja, där faller Hannos. Han hälter hans skallar med en hapiga i Kjallborg. Men det är en matchfärsk. En matchfärsk, ja. Faller Hannos. Ut till åttna, du bara sinner vid. Oh, här är det då. Ja. Kunde finna klämmet, men här är tajtor. Vinner han dambalten. Stankov. Ja, Stankov. Han går. Oh, han rönnar finna. Pinkel. Ja, då är det åttne. Den är bästa. Nytt. Ta ut helmått och vara lagt. Ja, så är det Happe som går ut här. Näck för Happe är in i fältnån. Symen. Batten i fältnån kommer med en fyra. Oh, det är lyckas vi. Ja, det kan sätta han in. Så är det NSU som kan färre kontra. Bara bästnån. Sömen. Pinkel. Oh, den har finnat Sömen efter det här. Lockast och kört. Så är det Betuel av Bastion. Happe vinner Bastion efter fra. Så är det Ari. Ormen. Så är det Bar som är färdig i Brun. Det finns så ju nu. Som är inlägg här. Är det klämmet på Rall Leiser? Skjuter! Oh, vad det var en dödlig av Rall. Vad ska du snära att det var så? Nu vill stanta det så. Man ser honom också när, men det är ganska slätt. Nej. Per Hackstor. Einar räcker inte bulten. Stankov. Frispark är en god kors till pass och plats. Ja, ja, jag har alltid sett det själv. Han är... Rätt kors! Rätt kors! Ja, ja... Nu vet jag vad som sker här. Drama här. Är det Pinkel? Sömen, det är väl en fält. Kvar Hackstor här. Oh! Det är inte Jens som är fel, ja. Det är aldrig varit Jens som är fel. Det är väldigt stor. Ja. Jag tycker att HP Karri blir nuvarande fält. Noxland jag säger att men slidar sig bara. Fram av vettlen som du ser att agera nu. Ja, Bastion spaltar väl in i fältet. Han kommer in fyra här. För det första att det är Paul Johannes. Under Betuel. Och så attör Paul Johannes. Stankov här med bara kommer i mittlen. Stankov fyra steg. Kommer in i fältet. Vad gör jag så? Vi fyra. Oj, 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 oj. Här var det Ari. Mori Jonsson som var öjla när vi. Här kommer det här samma steg 8-8. Ja, ja. Här tänker Stankov.
Annars tror jag att Manchester United har nu vunnit 2-0 i Premier League. Och Liverpool spelar man löjt och så det händer näck. Det händer näck av Fabersson. Och till Östning är semifinalen i FA-cup. Ja. Ja, så är det Pinkel av Baltnån. Trentor. Stackar i Batche och Betuel. Och är det av Baltnån? Så där och... Och så hade jag ska säga att det snackar vi en så jag ska. Oh, det går runt där från Pinkel. Där kan bara snor. Där kan inte ha ett och då gör den där så som räcker där kan bara stän. Ja, snackar vi en så i kläppar så första fram så då är det då så att Angela där räcker. Just det. Då det räcker är jag av bara någon. Ja, finner väl Pinkel skjuter. Oh. Ja. Är det Per som kommer i mitten? Lär räcka på ett av kroppskinn ja Per. Trentor. Johan har bastnån. Han tross. Och nu har finna Pink. Så här. Frysbarsk. Du har Peter. Rättla gav stöva. Ja. Det är nog Jens som... Det här kör av dem hon ska. Levi han ständer i muren. Fertig som skjuter. Fertig som skjuter Stankov. Skjuter mitt av muren. Helt til Basten her, Basten kommer inn i feltet. Her er Ronchen. Hva skjønner du på Køla, Ronchen? Det ser ut til å svare ikke. Så får Jens godt korset, Jens Johansson. Ja, han slår Basten vekk ved vilje for å dra alle. Det må vi nok si gjør da. Ja. Bra kjenne. Det vil jeg vite skjøtja. Det er Per som er hekstør. Stank av Basten. Karl. Klarer ikke å sikre noen her. Jeg har stått her! Ja, den går rundt! Veldig godt. Freespelling fra Stankov til Pinkel og... Og ferien fra Boi Malvane, men Bansøyne. Stankov. Jeg finner vel, jeg har noe her, bare kommer inn i feltet. Her er Per. Jeg har noen god aksjon her av Stankov. Thomas. Svimmen finner Svendtor, Gavar Støvå. Snuddvein, Så lykker vi å finne Levi. Men Svimmen rekker for fæstere i Vesten. Ja, så det Karl og Pinkel i Jøtna Tekon. Pinkel og Jøtna finner Stankov. Det Jens kom nye første etter, så det Per. Så det åpner jeg på Vesten. Sitter Per da. Skyrar man satt sig här. Det tror jag också. Men det är en sån sjöva som kan bli färdig. Ja, bara kommer fast där för Hackstor Panhannos. Ska vara en ut. Klämmen till Onöktor. Han hade så vill jag skumpa igen och kattla. Men det är Malspars till Habbe. Taitor, Jesson. Ja, från Levi. Levi och Tobias och Bergson som kommer bastern väl en fyra här. Det är nog Berggård för Hackstor. Det kan råa. Han är färdig att kontrollera. Han har inte så bastern för Pum. Malsmars till Lennes ut. Ja, Bolten kommer väl under fält här. Det är Palle Hannos som är Hackstra. Så är det då. Det är nästan han som fick runt han. Hottna spars till Lennes ut. Det är sånt där man som ska stäcka ut. Vante för tur. Så är det Stankov av Bolten. Finner jag kvar Roa. Bolten kommer väl under fält. Kvar Hackstra här. Trentor, frysbart till Nesun. Sebastian Pinkel blir liktor, Adrian. Ja, så sätter han Tobias på stäl. Och nu finner på Johannes, spelar Johannes och Fistra. Han räcker på Basten och där. Och Basten får ut en inkast till Nesun. Där har rummet. En bara minne. Ja, det är Adrian vid Hottna Sparsenon. Basten som vinner fältet kvar. Hackstor här! Oh! Det är i mål. Jens. Ja, nog Jens som är dömt för att Basten är ut. Ja. Det är i mål Olsen som vinner på Basten. Det är Tobias Wittesson. Skottvänt från Bergvold. Jag tror han ser ut till att Wittsjöker är jävna i Göteborg. Göteborg, ja. Spett dig. Nej, ja. Ja, så det är gott kost.
Ja, han skiftade bult, han dömde bättre sin bulten som bulten hej och det var Tichon Drall. Tichon Drall, ja. Så jag vet inte, Kimpel, Pinkel släpper det här skumpa, men bara släpper sig på ett dumbult. Nej. Så ser det. Ja.